får lägga tillbaka den du tog, va? Den är så smutsig där. Den kan bara hänga kvar där. Ska du gräva med den här? Nej. Det är smutsig. Den är smutsig, vet du. Oj, jag hänger tillbaka den så. Den har vi ju när vi tar ur raskar ur kaminen, vet du. Den ska ju hänga här. Det är smutsigt. Stänger den. Jättesmutsigt där. Ja, jättesmutsigt. Vi får stänga den.